För vilket värde på x här är det här uttryckets värde dubbelt så stort som värdet av det här uttrycket? Jag skriver det här som en likhet så jag får 2x plus en tredjedel är lika med då två gånger det här uttrycket. 2 multiplicerat med x plus 1 genom 4. Sådär. Det jag gör här då först, det är att jag tar och skriver om det här som ett tal i tredjedelar. Så jag multiplicerar täljare och nämner den här med 3. Så jag multiplicerar med 3 samtidigt som jag delar med 3. För att kunna skriva det här på ett gemensamt bråkstreck. 3 gånger 2x, det är då 6x plus 1 genom 3. Så det är samma sak som det där. Och lika med, och den här multiplikationstvån kan jag sätta på ett gemensamt bråksträck tillsammans med x plus 1 om jag vill. Delat med 4. Och då ser jag här att 2 och 4 det är jämna tal och det är faktorer här. Så jag kan ta och förenkla. Och 4 genom 2 det går två gånger och 2 genom 2 det går en gång. Och sen här kan jag inte förenkla någonting utan jag skriver om det här 6x plus 1 är lika med. Och så skriver jag genom 3 här lika med x plus 1 genom 2. Sådär. Och sen gör jag korsvis multiplikation. Jag multiplicerar den täljaren med den nämnaren och den täljaren med den nämnaren för att få bort de här nämnarna. Och Det här kan jag göra om jag har en likhet som innehåller ett rationellt uttryck på båda sidor. Så jag får här 2, parentes 6 x plus 1. Är lika med 3 parentes x plus 1. Sedan så multiplicerar jag in tvåan och trian i vardera parentes. Så får jag 6 gånger 2. Det är 12x. Jag ska se. 12x plus 2 är lika med 3 gånger x. 3x plus 3. Och sen ser jag vad det har flest x och flest x har jag på den sidan. Så jag tar och subtraherar 3x på båda sidor. Och då får jag 9 stycken x plus 2 är lika med 3. Och sedan så subtraherar jag 2 på båda sidorna för jag vill ju få xen ensamma. Så då har jag 9 stycken x är lika med 1 här. Sedan dividerar jag med 9 på båda sidor så får jag att x är lika med en niondel.